I Östra Göinge bryr vi oss om varandra. Det gäller även vårt boende. Därför ska du nu få några tips och lite information som gör boendet bättre. Både för dig och dina grannar. Oavsett var du bor i Östra Göinge har du alltid nära till naturen. Det finns många olika typer av bostäder i Östra Göinge. Det finns villor i tätorter, gårdar på landet och hus i skogen eller vid vattnet. Dessutom finns det ett stort antal lägenheter. I filmen kommer vi att fokusera på dig som hyr en bostad, antingen av en privat hyresvärd eller av det kommunala bostadsbolaget Göingehem. Filmen ger dig information om hur du ställer dig i kö, vad ett kontrakt ska innehålla, hur du tar hand om din lägenhet och hur tvättstuga och sopsortering fungerar samt dina skyldigheter och rättigheter som hyresgäst. Att bo bra är viktigt för alla människor. Du och dina grannar skapar tillsammans er bostadsmiljö. Varmt välkommen till Skånes gröna hjärta.